456 eller 1442 röd, 1440 gul. Vilka volymer är lika stora? Så har vi 500 milliliter. Och 5 deciliter. Är de lika då? Så vi har deciliter. Det ska vara L där, förlåt. Ni kommer ihåg det. Deciliter, liter först, deciliter, centiliter, milliliter. Så två gånger till höger. Så vi måste milliliter, till vänster menade jag. Så vi måste dividera den med 100. Så får vi deciliter. Och det är 5 deciliter. Så 5 milliliter, 500 milliliter är 5 deciliter. En halv liter, en halv liter. Kan man tänka så. Finns det mer? Och det finns också. En halv liter. Så 500 milliliter är lika med 5 deciliter är lika med en halv liter. Finns det mer? Ja, oh, jag tror det. 0,5 deciliter till centiliter, deciliter till centiliter. Så vi måste multiplicera den med 0, med 10. Så får vi 5 centiliter. Så 5 centiliter är lika med 0,5 deciliter. Där har vi. Dessa volymer är lika och även den där. Jag missade en. Det var 6 stycken. 50 milliliter. 50 milliliter. Och milliliter ska vi omvandla till centiliter eller till deciliter. Kan vi titta. 50 milliliter. Det vill säga vi ska till vänster. Vi dividerar det med 10. Så får vi centiliter, så har vi 5 centiliter. Åh, oh, även den här är lika med. Det kan kanske kan göra så istället. Så, 50 milliliter också.